Uppgift nummer 9. Bestäm limes av den här med då. När x är lika med 0. Så om vi har ju direkt här nu. Har vi e upphöjt till 0 plus 7. Och det här blir 1. Så det måste vara 8 här. Och den här. Vi har ju oändligt där. Infinity. Så har vi. Om den här är jättestor så har vi egentligen bara 16 där. Och om den här är jättestor, 9 har ingen betydelse, då har vi bara 4. Så har vi roten ur 4. Varför vi 2? Så skulle det vara det här 2. Mm. Ja, jag repeterar en gång till. Så har vi 16 upphöjt till, 16 jättestort tal. Så säger vi 16 jättestort tal där. 4 jättestort tal multiplicerar med ett stort tal. Plus 9. Den 9 har ingen betydelse sen. Tänk på jättestort tal. Då blir 9 som är konstant har ingen betydelse. Så egentligen det blir ungefär bara 16 fjärdedelar. Och sen roten ur 4 då. Där blir 2.